Visst är det härligt med en riktig svensk sommar. Filbunke, hängmatta, semester och... Bomben! Inget illa om... Bomben! Men det kan ju bli lite tjatigt med... Bomben! Då kan det vara bra att veta att... Finns. På... Förekommer inga... Bomben! Om du väljer... Får du inte missa Biosommar 2012. Fredagen den 1 juni är det premiär för Prometheus. Boka dina biljetter på sf.se eller direkt i mobilen. Välkommen till...